Skillnaden med traditionella kopplingar och Mantex-kopplingar, det är ju dels tidsåtgången. Det går mycket fort att använda deras kopplingar. De känns väldigt säkra, sett till att de håller tätt när man kopplar isär dem. Det är väldigt viktigt. Så man får inte ut någon produkt eller några kemikalier när man hanterar dem.